I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffen94 är tillbaka och idag så kör vi lite ny måndagsvlogg, det är nummer 35. Och idag så är jag inte ensam, jag har Max. Lägg om med dina bögen. Tänk på att tjejer är viktigare än killar. Eller vad säger jag? Jag menar, alla ska ju tänka på sig själv, men är man kille så ska man gilla tjejer. Lägg om. Jag skämtar. Nej men vad fan. Mats är en jättegammal polare från väldigt mycket back in the days när jag var liten pjutt. Så då, vad började vi träffa? Vad träffades vi för gången? Ja, vi träffades faktiskt i en kyrka, tror jag eller inte. Ja, kyrka. Det, ja, så var vi juniorer eller vad man nu ska kalla det. Ja, det kallas för juniorerna. Mm. Ja. Så det var mycket så. Ja. Så vi träffades där, snackade, umgicks, sen började vi träffas mer så fattade vi båda hade samma intresse, mycket för att spela. Ja, fy fan. Första spelet vi spelade tillsammans, det var faktiskt World of Warcraft. Ja, det var det. För du ville liksom, du sa att du kan inte jobba och sova över hos dig, så kan vi spela WoW? För du har ju WoW, för du hade inte det då. Nej, jag hade inte ens en data då. Nej. Du hade en morsas dator, men ja. Ja, det var lov att säga, det var lov att ta i att kalla det, den där skrothögen ens en data. Liksom, det var verkligen stenålders typ. Liksom, ja. Hej, första datan! Hallå, eller? Du hade faktiskt platt skärm och det var jag jätteimponerad av, för det har jag inte jobbat den tiden. Jag kommer inte ens ihåg hur jag fick tag i den. Nej, jag vet inte vad det är. Jag vet bara att du fick låna Fear utav mig och så. Ja, men det var ett bra spel. Ja, det är ett bra spel. Fear är bra. Förutom att du nästan kissar ner dig. Ja, precis. Ni som har följt mig länge vet att jag blir rädd för skräckspel. Ja, och som du märker så känner vi varandra väldigt bra. Mm. Och vi har spelat väldigt mycket tillsammans. Vi satt nästan väldigt mycket tid på ett IT-café som kallades Tonys IT-café. Ja. Där vi satt och spelade mängder. Vi satt och spelade CS, Diablo, VC3. VC3, mycket VC3. Ja, ja, väldigt mycket VC3. Ja. Vi körde Angel Arena där. Ja, Dota. Och Dota, ja. Första Dota som kom ut faktiskt. Ja. Det var väldigt mycket sånt. Ja, väldigt roligt. Mm. Det var väldigt roligt umgänge där, så helt okej. Okay. Ja, och efter det har vi tagit oskilda vägar, men vi har alltid träffats, spelat. Mm. Det är fortfarande båda största intresse. Ja, han har ju ändrat sig väldigt mycket i tanke på det här med videos, YouTube, allt sånt. Gammal, ja, ändrades mycket när jag fick flippen också. Ja, det var ju det också. Och den ska vi inte prata om, för det är den. Ja, inte min. Du får vara hur öppen som helst när det kommer till det där. Enligt mig, alltså de orden jag skulle vilja säga, jag kan säga så här, de passar inte att visas på internet. Jo, det tror jag. Nej, det tror jag inte. Jag skulle nog få väldigt många dislikes. Nej, folk i alla fall. Folk är liksom hashtag hateronia 2014. Ja, fast problemet är min syn på henne. Det hela, många tjejer skulle se det som diskriminerande mot dem själva. Vilket jag helst inte säger, för hon gjorde verkligen det man inte ska göra. Och det gjorde hon mot en av mina närmaste vänner, vilket jag inte är fan av. Nej, du, nej. Okej, okay, vi låter det vara osagt då. Ja. Ja, vi låter det vara osagt, så kan man inte sen komma och säga att jag sa något fel. Nej, okej. Okay. Det är bra. Men då vet ni. Ni vet vilken håll han står på min sida. Men, ja. Precis. Nej, han har alltid funnits där liksom, någonting har varit tufft. För jag kommer ihåg när jag gjorde slut med honom första gången där. Liksom, då, nästa dag så bara knack, knack, knack på det här fönstret här. Så bara, öppna! Man måste få upp honom ur sängen tidigt. Ja, man måste vara typ som idag. Ja, vadå? Jag är klart jag satt faktiskt redan i telefon. Ja, fast du låg fortfarande i sängen. Ja. Och sen behöver du inte sneakpika så för att se vem det är. Utan man kan faktiskt klä på sig och gå och öppna dörren. Jag vet, men jag var så jävla borta i huvudet. Jag var typ, är det Mats? Ska vi kolla? Nej, det var jultomten. Han bara, ho, ho, ho. Ungefär så. Julklapp. Men vad fan finns det mest med? Alltså, jo. Ja, precis. Jag har massor av mycket historier när det kommer till WoW. Alltså, jag kan berätta specifikt om just den gången när vi spelade första gången. Då kom du över till mig och så satt vi liksom, mitt i natten. Liksom, så här, och då var på den tiden liksom, WoW, eller jag tror de gör det fortfarande med WoW, men det var mycket tydligare då i alla fall. Att så blev det natt så här, det var så här, dimma i Barren. Ja. Han sprang runt där och gjorde quest och så det bara, nästa timma så är det min tur. Men det roligaste av allt. Det var fan mig när jag skulle gå och slagga
Och så tryckte du av. Så tryckte du av min dator så att den stängde av sig. Jag bara vaknade. Och det han nog verkligen inte vill komma ihåg, det var när han skulle starta. Så ser man hela sängen. Badam. Och sen ligger han på golvet. Det är typ var nog det roligaste på hela kvällen. Eller natten rättare sagt. Men ja, alla vet ju om han sniffar. Ja. Men sanningen är hela, jag hjälpte faktiskt till att levla han. Ja. Det var den första jobben han gjorde. Sniffar, ja. Ja. Mm, sniffar. Mm. Och delade den vi mest om innan ihop. Ja. Sen tog det lite tag, sen började jag. Ja, det började du. Och då hade du kommit på det klyftiga namnet Lichsted. Det är första gubben jag gjorde. Fast det var en annan, vad hette han? Warrior. Serpius. Serpius. Jag gick under namnet Serpius i 6 år tid på WoW. Ja. Har jag gått under namnet Serpius. Och nu finns Serpius inte längre. Nej! Vad hände med han? Nej, det var jag gjorde ett fel på WoW som många kan göra. Genom att jag gav fel item till fel person, blev hatad på servern. Ja. Så. Du fick byta namn eller? Ja, jag bytte namn. Mm. Sen, nu har jag faktiskt gett upp det här med Warrior och spelar mest Paladin. Det är fett, det är en fet klass. Det. Mm. Men det känns ändå så. Nej, jag är faktiskt DPS just nu. Ja. Mm. Jag har tröntat på tank också. Jag har spelat tank under alla år och nu känns det som att det är dags att sluta med det. Ja. Dubbe, vad fan. Där har ni en liten backstory om Mats. Vill jag att han ska vara med en annan gång så tror jag säkert han ställer upp för... Du är fan bra på det. Ja, varför inte? Jag har inget bättre för mig. Nej, precis. Så, yes, vi får höra. Så lämna gärna en like och var söta som ni alltid är. Oftast hoppas jag. Hashtag Sniper Army. Hej då! Hej.